Har du knutit många kontakter? Ja, jag har bröstfickan full med visitkort som jag ska ta tag i när det här evenemanget är slut. Det var många glada företagare som gästade Söderslättshallen under tisdagsförmiddagen när det för första gången anordnades en näringslivsmässa i Trelleborgs kommun. Det var TFF som stod för arrangemanget och tanken var helt enkelt att folk skulle knyta kontakter med varandra. Jättepositivt och Barbro har gjort ett fantastiskt arbete här och fått allting på plats och gensvaret har varit väldigt, väldigt positivt. Och det är en god energi här ute i lokalerna här där nya kontakter knyts och det är det vi hoppas på. Jag tycker det är mycket positivt att Trelleborgs FF har tagit tag i detta. Dessutom så ser vi att det är ett väldigt uppskattat initiativ med tanke på hur många utställare som har kommit och anmälde sig direkt. Det verkar att detta är någonting som har behövts, så det är jättebra att TFF har tagit detta initiativet. Intresset för mässan var högt över vad TFF från början hade vågat hoppas på. Hela 70 stycken, såväl stora som små företag, samlades. Och då fick klubben ändå säga nej till ytterligare 20 stycken på grund av platsbrist. Jag tycker det är ett jättebra initiativ och så här i januari månad som annars är ganska lugn och inte alltid så mycket att göra så är det precis rätt tillfälle att göra det. Säkert en bra start för TFF och sikta på att ta sig upp i allsvenskan igen. Framförallt för oss företag och träffa andra företag. Mingla lite och så vidare. Det är skoj. Jättebra. Otroligt stimulerande. Träffa massa människor som är glada och som är pigga på att göra affärer. Vi är ju alla fotbollsälskare som är här. Men samtidigt så vill vi ju att det ska bli lite affärer runt vårt fotbollsintresse också. Jag tycker det har varit jättebra än så länge. Man har fått träffa jättemånga, dels gamla bekanta. Dels har man knutit lite nya kontakter också under dagen. Intresset har varit väldigt stort för det här. Ja, det har det varit och det visar väl att behovet av någonting så här i Trelleborg finns. Och det är ju jätteroligt att Trelleborgs FF ihop med kommunen kan se till så att detta kommer på plats. Och hoppas att detta blir en fortsatt något liknande det här och vi kan fortsätta utveckla detta. För samarbete med sponsorerna är otroligt viktigt. Runt lunchtid avslutades mässan och företagarna lämnade Söderslättshallen med sina fickor fulla av visitkort. Alla hade nog fått ut vad de ville av förmiddagen, nämligen att knyta nya kontakter.